ska vi också då ta ställning till anmälan av de här revisionsrapporterna, ärende 10-12. Är ni med? Ärende 10, granskning gällande måluppfyllelse inom primärvården. Förslaget till beslut är att översända den till regionstyrelsen för beredande av svar. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Finner så. Granskning gällande implementering av nya läkemedel. Förslaget till beslut är att översända den till regionstyrelsen för beredande av svar. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Finner så. Ärende 12, granskning, styrning, uppföljning och intern kontroll av investeringar. Förslaget till beslut är att översända den till regionstyrelsen för beredande av svar. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Finner så.